Nu ska det handla om en teknisk hjälpmedel som kan hjälpa flyktingar som har splittrats att träffas igen. Det är ett projekt som Refugees United, en organisation som hjälper flyktingar, har organiserat och dratt igång. Ja, en av grundarna är David Mikkelsen, välkommen. Och ambassadör Mads Mikkelsen, välkommen här. Tack så mycket. Trots namnen så är ni inte familj. Jag tror inte det. Mer än att ni känner connection. Nej. David, vad är den här... Om vi ska gå in och prata om den här appen på en gång, för du har ju varit med och startat upp Refugees United. Vad är den här appen som ni har nu tagit fram? Vad är det den gör för någonting? Jamen, vi har lavet den här app för att vi har en god möjlighet för att hjälpa de många flyktingar som är i den västliga världen med smartphones. Och när vi byggde den här med Ericsson så var det klart att det är ut till den västliga världen. I Afrika och andra steder hvor vi registrerar de flesta flyktingar. Där foregår det via VAP, som är en äldre version av det vi känner idag, som att gå på online via sin telefon. Så det har bara simplificerat det att spåra familje ännu en gång. Så det är en applikation som fungerar på en äldre typ av mobiltelefon eller enklare? Man måste inte ha någon speciellt avancerad mobiltelefon. Vad gör den? Medan vi försöker koppla in här, vi har bytt mobiltelefon för att det ska fungera. Men vi ser ju här, David, någonting. Ja, principen. Det man ser där, det är ju att man laver en profil via VAP, som är det gamla 2.0G-system till mobiltelefoner. Mm. Det är vad du har möjlighet för många steder i Östafrika, hvor vi är mycket aktiva. Hvorimod i Västen, alltså för exempel i Skandinavien, jamen där har... heldigvis mange flygtninge mulighed for at få smartphones, og den her Ericsson-applikation, den kan downloades gratis og bruges af alle. Og ideen med den, det er jo simpelthen at simplificere den her søgning, som kan være kompliceret nok i sig selv. Så... Men det finns någon typ av databas här som man söker mot. Så det gäller att vara registrerad om man har splittrat sig med familj. När man har hamnat på olika håll eller olika städer. Så gäller det att vara registrerad i databasen. Både via VAP eller via din här smartphone-applikation här, där är det så att den länkar upp till databasen. Mm. Så kan du själv lave en profil där. Mm. Och... Man får gärna tanken på just det här med mobiltelefoner vid flyktingläger. Alltså hur ofta och hur lätt är det för dem att få tag på mobiltelefoner? Om hvor let det er at hitte mobiltelefoner. Jamen, det kommer meget ind på, hvor man er i verden, men så længe man tilbyder VAP-funktionaliteten, og det gør de fleste telefoner, der er lavet fra midt-90'erne frem, jamen, så ser vi, at mellem 50 og op til 80% af faktisk alle flygtninge har enten direkte eller indirekte adgang til en mobiltelefon. Hvor mange er det, Mats? Det er så svårt at regne på dansk. 50%, 80%. Mellem 50 og 80% har direkte en telefon selv, eller også nogen, som har præcis bredvid den. Okay, for vi, så det er ganske mange. Det er en af fordommerne, som vi har. Ja, det er det. At flygtningerne ikke har mobiltelefon. Ja, men de använder telefonen på olika håll. Altså, de betaler jo også med den i mange tilfælde. Så det er det. Det är ett verkemedel som är jättestort. Ja. Så det här, och hur stort är behovet skulle du säga för en sånt här hjälpmedel? Familjer är splittrade ofta. Den är enorm, får man säga. Ja. De jobbar ju med att bygga upp sitt liv och få något att äta, få ett hus. Men på toppen av det så de kommer bort från varandra ibland också. Ja. Du har varit med om att hitta... För att ge ett gott exempel på vad Mads lige beskriver där, så ser vi omkring 5000 nya profiler i vår database hver månad för tiden. Och det i sig själv ger ett gott bild av hur många som har det här behov. Ja, som är splittrade. 50 000 nya registrerade profiler på databasen, alltså när det gäller flyktingar. Fungerar den i alla områden där det finns flyktingar? För tyvärr är det ju så att det gör den. Över hela... Det gör den, ja. De flesta steder där tillbyder vi det också som en zero rate, alltså att det är gratis att benytta sig av tjänsten. Ja. Men det gode ved for eksempel Afrika og VAP-teknologien, det er, at den trods alt er så ekstremt billig at benytte sig af, at selv hvis du ikke har en gratis applikation, jamen, så er det stadig så billigt, så selv en flygtning har råd til at benytte sig af værktøjet. Ja, jeg skal forstå det rett om, at applikationen er gratis? Ja, ja. Til mestens del. Ja. Og om enten den er det, så er det så pass billigt, at selv en flygtning kan være med der. Man kan vælge at være med der, for eksempel.
Tusen tack. Vi ska prata mer med dig, Mats, också om ditt engagemang just vad det gäller Refugees United om en liten stund. Tack det så länge. Spännande. Igår uppmärksammade vi ju internationella flyktingdagen. Bland annat här i Stockholm också uppmärksammades den. Vi tittade ju även igår. Ja, det här är bilder från centralstationen. Där man visar, UNHCR visar upp tält till exempel. Som man, så som de ser ut, de man sätter upp och hjälper flyktingar i olika områden. Behovet naturligtvis enormt stort. Mm. Och uppmärksamheten hjälps ju till när kända människor med samvete hjälper till. Angelina Jolie var en av dem som vi såg igår i en film här. Ja, och Mads Mikkelsen är en av dem som också jobbar för flyktingarna i Refugees United för Danmark. Mm. Välkommen hit. Vi har precis tittat på den här appen i mobiltelefonen som gör att flyktingar kan hitta varandra. Hur kommer det sig att du engagerade dig i flyktingar? Ja, det var, ja, jag känner de här två killarna som har hittat på det här. Och så skulle de ha en ambassadör. Det är ju jättesvårt att komma i media i den här världen nu. Och ibland så kan en kille som jag öppna dörren. Och så får vi lite tid och vi kan prata om det. Mm. Men är det för att öppna dörren? På vilket sätt känner du dig själv att du vill engagera dig i frågan förutom att du känner... Jo, man blir jätteengagerad. Alltså, det här som de har hittat på är ju en ganska enkel metod att kunna hjälpa tusenvis av människor. Och man har liksom trott att det här måste existera, men det var första gången någon hittade på det. Så det var lätt för mig att säga ja, jag ska vara en ambassadör på det här. För att det kommer, som jag sa, på ett enkelt sätt kan man hjälpa hundratusenvis av människor. Är du förvånad över hur stort behovet är att få flyktingfamiljer att träffa sen? Alltså ja, därför vi fokuserar inte på det. Vi fokuserar ju först och främst dels på att de ska ha mat, de ska ha ett tak över huvudet. Och man glömmer liksom bort vad också kommer hända. Och om du ska fungera i ett samhälle, om du är i Afrika eller om du är flykting här i landet och ska integrera dig på något sätt, så ska basen den ska vara okej. Okay. Om man kommer inte att sova, man kommer inte att äta, man kommer inte att tänka på någonting annat än sina barn, om man inte har någon idé om var någonstans de är. Mm. Men du har ju varit ute på en del resor också. Finns det något speciellt minne som du har från någon av dem där du har mött de flyktingarna? Som... Ja, allting var ju väldigt starkt, får man säga. Det är en ganska annorlunda värld än den vi bor i här. Det var en afghansk kvinna som... ibland så tror de liksom när vi kommer dit att vi ska hjälpa dem att ta barnen, hitta dem och bringa dem direkt till hon. Och så kan hon åka till Tyskland eller någonting. Och det kan vi ju inte göra någonting åt. Men vi kan hjälpa att hitta personen. Och när hon förstod det så började hon att gråta att vi inte kunde hjälpa på en gång. Men efter en stund så tänkte hon, ja, det här är inte värst. Det här var kanske det som jag har väntat på jättelänge. Och så ville hon ha ett foto med oss och hon tog bort sitt sjal. Och så tog ett foto med oss alla tre. Så det var ganska rörande. Så hon fick i alla fall reda på... Hon försöker i alla fall. Ja, hon försöker. Vi hjälper henne att söka. Ja. Det som fungerar, man får säga att ju fler människor som har registrerat sig, ju fler större chanser är det någon som hittar varandra. Mm. Och det är liksom hela så det är det ni också vill med här? Med ja, det fungerar ganska enkelt på det sättet. Det är inte oss som gör någonting, det är dem. Man får ju känslan av att du lever... Jag menar, du är ju superkänd skådespelare, hyllad och omtyckt överallt när du kommer. Och så gör du de här sakerna med. Är det viktigt för dig för att stanna kvar, vet, med fötterna på jorden? Så att göra... Nej, det är inte därför. Jag tror du vad jag menar? Ja, nej, vad betyder det för dig personligen att göra såna här saker? Jag tror det betyder precis samma sak som det betyder för alla andra människor att hjälpa någon som har det sämre än dig. Men alla gör ju inte det. De flesta gör det. De flesta slänger en mynt i någons lite kopp om de ska ha lite pengar. På det sättet jag kan ju kanske göra på ett litet sätt kan jag göra en större skillnad än andra. Därför som jag såg förut och jag kan hjälpa att öppna några dörren och om jag kan det så ska jag göra det. Men också det att när du lever i sådana ganska skilda världar, att du ser den stora lyxen som Hollywood kan visa ibland, även fast det är ett tufft jobb det är med. Så när du möter flyktingarna, hur gör det dig till en bättre människa? Eller hur känner du, hur förändrar det dig din personlighet när du får det perspektivet? Ja, det tror jag det är bra för alla människor som bor i den här delen av världen. Att åka någonstans annat och se hur det fungerar i Afrika, Afghanistan. Men det är ju inte Hollywood som gör det, det är bara alla människor här. Som jag tror det var jättesunt. Jag tror kanske man skulle prata på ett annat sätt, politik här.
om man visste precis hur det funkar i andra delar av världen. Ja. Vad är den värsta fördomen vi har kring det här med flyktingar? Och, så vi ser det ju, de flesta av oss ser det bara genom rutan. Ja, men det mesta är ju riktigt, det mesta är ju sant. Det är ju fruktansvärt, alldeles fruktansvärt. Är det värre än det vi ser, eller är det ungefär som vi ser? Jag har inte varit alldeles. Vi tittar på bilderna här, Mats, liksom, det är ju... Ja, det är ju trångt, folk är desperata, de är hungriga. Ja, det är ju så några stället, och andra stället är det ju urbant. Det är en stor by som är en flykting. Det är en annan sätt att leva på. Men det är ju det som de alla har till fälles, liksom de försöker existera. Det är ju Libyen till exempel nu. Ständigt aktuellt flyktingfrågan, såklart. Ja, det är ju fruktansvärt. Mm. Men det är den här appen nu som kommer att försöka göra i alla fall att fler av de här flyktingarna hittar tillbaka till varandra. Om vi nu bara kort innan du beger dig vidare får höra, vad har du för planer framöver? Förutom ditt engagemang i flyktingläget. Ja, vad har jag för planer? Jag har just slutat spela en film i Danmark, och nu ska jag hålla på att repetera en film som jag ska göra i Frankrike. Jag sitter på en häst och ska prata fransk. Så det blir... Du ska prata franska också? Ja. Du talar franska? Nej, inte än. Lite grann. Du lär replikerna på franska? Ja, lite grann. Jag förstår. Vad är det, en riddarfilm eller? Nej, det är ett filosofisk bok som Kleist har skrivit. Så det är jätteintressant. Är du god eller är du ond? Jag ser det. Han är mitt emellan, tror jag. Du blir så väldigt ond när du är ond. Ja, nej, den här gången... Han är lite kall, den här killen. Men inte ond. Inte ond? Nej. Vad härligt. Jag kommer ihåg när man såg dig i mordkommissionen. Ja. Du vet att det heter mordkommissionen på... Var jag går ond där? Reisehållet. Ja. Det var så man... Vad tyckte du? Var han god eller ond? God eller ond? Nej, men det var väl att det var mitt emellan. Ja, precis. Ja. Inte värst. Man vet aldrig riktigt. Ja. Nej. Ska man inte. Är det det som är nyckeln till framgång? Att man... Du är både snäll och hjälper flyktingar och kan vara ondskefull skurk. Kanske det är det. Det är precis så vi alla är. Lite av varje, alltså. Ja, här ser vi... Det där var ont. Exempel. Ja, det där jag menar. Ont. Det är ju sådär, man har ju mardrömmar om dig efteråt, det vill man ju inte ha. Nej, det går inte. Film. Nej. Vad säger de om våran stora svenska hjälte Persbrandt då? Vad säger de om hans framtidsutsikter? De älskar honom där borta? Ja, de gör det. Ja. Men han jobbar ju i Hollywood just nu. Känner du konkurrensen? På Hobbiten? Nej. Han är jättestor och svensk. Jag pyter lite. Han är stor. Då menar du kroppsligt? Ja, precis. Eller hur? Ja. Vad härligt att ha dig här. Lycka till med den här appen nu och också med den franska filmen. Ja. Det blir spännande att höra franskan där. Får du någon ledigt sommar? Blir det ferier? Och... Jag får lite grann. Vad gör du då? Du kopplar... så spelar jag både med mina barn och sover. Grillar du? Ja då. Du gör det. Vem i familjen är som grillar? Ja. Så det är... Varför är det? Varför är det killarna som grillar? Det är också så på julkvällen. Så är det han som gör det plötsligt. Han har ändå gjort det på 364 dagen. Plötsligt så gör han det. Ja, visst är det märkligt. Tusen tack, Mats. Lycka till med ditt arbete. Tack. Både tack så mycket för att du kom in. Med Refugees United och med filmerna. Vi är strax tillbaka med nyheter.